Resande. Det är dags för en ny YouTube-video. Hej hej. Ja, nu ska vi ut till skogen. Nu vet antagligen vilken bil vi sitter i. Tvareggen. Tvareggen med denna töntiga V6-an. Oj. Men det går ju undan. Ordens vette. Rätt starkt. Vi byter vinkel. Ska se. Så den är inte riktigt i fokus. Och sen en poppy. Och en sån här loftgrej ska man ha. Ja, det går ju undan 100 på 70 iväg. Jag hoppas att kylan börjar komma snart. Samma här. Ja, där hade vi Isetra Grova. Här har de ju kört mycket med mopparen. Är det ju varmt än, va? Är det inte? Men det är en väldigt komfortabel bil det här ändå. Så jag ser. Vi gör lite reklam för din bil också. Så ja, det här är en Volkswagen Touareg V6 Turbo Diesel. Tyvärr är det inte Twin Turbo, men ändå det är en snabb bil, va? Ja. Sportläge, offroadläge, allt möjligt. Okej, okay, ändå generöst med utrymme där bak och en spegel med en lampa på. Ja, just här är det fint. I alla fall vi filmar med dig i skogen. Vi är på väg ut i skogen. Ja, den här telefonen har nog annars. Den tar bra bilder och filmar och går undan bra. Tror jag. Ja. Ska vi få hit och tälta någon gång? Vi kan få hit och tälta i vinter. Om man ska få tälta i Härjedalen. Sen man kan ändra kvalitet på kameran också. Du säger, jag har ju en drönare. Ska man kanske någon gång göra en drönarfilm? För att jag märkte det att när jag köpte min drönare så... Jag köpte en gång en drönare som inte alls funkar. Och den nya jag köpte, den såg likadan. Nu är det exakt likadan. Så hade jag tänkt att nej, nu har jag köpt. Nu har jag gjort samma misstag igen. Men den här funkar bra. Ja, det är mycket avverkad skog här. Ja,
Det doftar ganska gott här. Ja, det gillar jag nog, känner det. Ja, du vet, jag har nog ganska bra luktsinne. Ja, dina kängor ser egentligen ganska nya ut. Ja, jag har inte använt dem, de var mycket bara alla själva vintern. Jaha. Där kommer en blå, varför tänkte jag att han var här? Ja, nu här är det helt klart halt, tror jag. Och jag har inga bra grepp på skorna heller. Ja. Jag kanske måste, kanske skulle man göra en video på när man stuntar BMX också. Det kan jag nog hinna med det här året. Det kan nog vara ganska halt vid skateparken. Och det är ingen här ute i skogen förutom oss två. Nå jo. Ja, björnarna är nog också ute nu. Eller vänta, björnarna där nog har ska ha gått i det. Gå då. Ja, vänner, de ligger nog sover nu, vildsvinen. Men älgar har vi nog chanser att kunna få se. Jo, jo. Det har ju sitt vargar i Romarudden. Vi är ju ganska nära partier. Ja. Det är ju liala sjuka vargar. Ja. Var det inte så att jag också hade sitt björnar i Riala? Det kan nog hända. Ja. Vi chansar och går någonstans bara. Ja, det är helt. Ja. Annars hade det bara varit att gå på lokalsinnet. Jag märkte att när det har varit sommar då, riktigt varmt, då börjar man nog sakna kylan lite. Jag är liksom inte heller så känslig för kyla. Jag fryser mera inomhus än utomhus. Ja. Just det. Jag hade en idé, skulle tända en smällare. Det var lite halt här också. Jag är mycket avverkat här. Kanske man skulle börja göra sådana här friluftsvideor. Om ni följer det vill ha friluftsvideor. Ja, det börjar snöa lite. Och igår när jag var ute och körde din elsparkcykel, då var det värsta snöyran. Det är helt otroligt att det finns elsparkcyklar som är framhjulsdrivna. Jag tror att hade det funnits en tvåhjulsdriven elsparkcykel då, det hade det varit typ det bästa. Då hade man ju liksom haft drivning på båda hjulen och man hade kunnat köra på bakhjulen med den också. Jag har ju en gammal elskåter där hemma. Kanske skulle man göra i kik den och slänga i lite större batterier. Jag minns att det står ju... Ja, nu började det ha snö, ja. Ja, det hade man ju längtat efter, att det ska börja snö, ja. Det är roligt att köra bil när det är så här, ja. Eller det är roligt att köra bil när det är mycket snö på vägen.
förutom hagel. Kan det vara hagel? Det kan det vara hagel, det här jag tror det. Det verkar studsa lite mot marken. Jag tänker om man ska ta i drönaren istället. Eller jag märkte att filma jag med drönaren, då blir det istället inget ljud på filmen. Så då får man istället sätta till någon musik eller någonting. Men då blir det inte samma känns för att ja, det är ju 4K-kamera på drönaren, men det är någon sån här lite billigare 4K som inte har lika bra bild som det där. Ja, Fredriks drönare. Han köpte ju liksom en drönare för 3000 danska kronor. Ja, nu. Ja, Fredriks drönare skulle göra bra YouTube-videor. Vi borde kanske ta med Fredrik en video också. Det finns ju liksom, det finns ju ganska mycket saker mina följare inte vet om oss. Jag vet inte ens om mina följare har fått rätt bild av mig, för att jag har ju liksom gjort lite olika videor. Men om ni ska ha rätt bild av mig, så jag tycker om bilar, motorer och ja, motorer av alla dess slag. Ja, det kan ju hända att jag sen i nästa år, att jag tror att jag planerar att sen så fort jag får ett nytt jobb så ska jag byta mig upp. Jag tänkte att jag ska sälja min PGO Big Mac som jag har nu bytt till typ en, jag vet inte, Peugeot Ludix eller Yamaha Slider. Alltså de flesta Peugeot Ludix jag hittar det har trimrör på sig. Men det är bra bara för då slipper jag trimma själv. Ja, rådslagsleden då tar vi vänster här i korsningen, om det nu är en korsning det här. Sen lite senare så ska, eller ganska snart tror jag, så borde det komma en sjö här på vår vänstra sida. Ja, du verkar ändå kunna den där kartan ganska bra. Ja, vi börjar ju där. Ja. Och så går vi längs med här. Ja. För att jag såg någonting för inte så länge sedan som jag trodde det var en björn. Jaså? Jag tyckte det liknade ett björnhuvud. Nej, var det? Ja, var det? Jag tror det var vid typ Rosenkälla eller någonting. Och sen har jag sett någonting i Finland i Harboda. Jag tror att när jag var liten då såg jag något på långt håll och det trodde jag också att det var en björn. Det kan hända att det var det. Ja, det skulle vara roligt att ja, bara gå ut. Ja, så långt djupt in i skogen. Ja. Ja, nästa video så får vi ut i de norrländska skogarna. Ja, där är det lite större skogar. Ja, och lättare att tappa bort sig. Ja. Ja, det är det som är en del av det roliga, det är att tappa bort sig. Ja. Så länge man har lite mat och rika med sig så klarar man det. En gång när jag var liten så tappade jag bort mig på Kamsholmen. På Kamsholmen? Ja. Det är otroligt, på en liten holme som är cirka 800 meter lång. Ja, men jag gick någonstans i skogen där var jag aldrig har gått förr. Och så. Men sen ganska snabbt så visste jag var jag
Jo, det finns ju bara en skogsväg på hela Holmen. Jo, men jag gick in på vägen, gick där in i skogen där var det inte fanns några stigar. Jo. Ringde du på visen så fick någon komma och hämta dig? Nej, nej. Jag tror att tills jag åker så jag kan jag typ inte tappa bort mig även fast någon skulle köra med dit med ögonbindel på. Jag skulle ändå hitta. Men minst när jag var 15 då, då kunde jag inte riktigt hela Åkersberga. Ja. Men jag har lärt mig det ganska snabbt. Ska vi gå dit då? Ja, ja. Där är det skyltar. Ja, där är det lite skyltar. Och nu det kommer... betyder att vi måste vara här nu. Ja. Där. Ja. Där svart är en väg som vi har gått på nu och nu ska vi gå utanför vägen där. Ja, nej, vi är inte där, vi är här. Jag tror nog det här kan bli ganska intressant att titta på. Ja. Vi går runt här och snackar skit. Ja. Vi kanske skulle, också, nästa gång kan vi göra en video på när vi gymmar. Många youtubers sitter ute på att ladda ut sådana här gymvideor. Ja. Ja. För att har du funderat på om du ska ta något nyårslöfte? Jag undrar om jag ska ha något nyårslöfte, men vad skulle det vara i så fall? Jag kan ju sällan hålla mina löften, just därför jag lovar saker som jag vet att jag kan hålla. Det skulle i så fall vara typ att börja träna regelbundet. Det tror jag att jag skulle kunna hålla. Om jag skulle få lite träningsgrejer, lite hantlar och sånt julklapp, jag önskar ju med det. Men annars så, ja, vad jag tränar det är ju bänkpress och armhävningar och jag drar mig i stången. Så kanske man skulle börja dricka sån här proteindryck. Sådär. Så. Så där. Mm.
där någonstans. Jo, jag ser den. Ja, där. Så då är vi nog alltså typ i Norrtälje kommun. Eller typ vid gränsen, jag vet inte exakt. Nej, men ungefär vid gränsen till Norrtälje. Och vi lämnade bilen i, vad det är, Österåkers kommun. Ja, precis. Så vi har gått ganska långt med andra ord. 55 minuter. Ja, vi har gått 55 minuter. Hur många kilometer kan det ha varit? Jag vet inte. Några. Inte för att vi har gått så snabbt, men nu ska det ändå vara ett par kilometer. Ja. Ja, det var väl så att du egentligen skulle vilja köra bil på banan någon gång. Ja. Ja, vad skulle du vilja köra då? Någon. En bil med mycket kraft. Ja, en BMW M8 kanske. Finns det. Jag har ju planer på att eventuellt i framtiden kanske köpa en M850. Okay. Det är en bil med 4,4 liters V8, 530 hästar. Ja. Och vridmomentet, vad är det? Kan det vara... Är det runt... ja, ta inte med på ordet nu, men ja, det kan vara kring 900 newtonmeter. I vridmoment. Och jag räknade, jag kollade hur mycket vridmoment jag hade i moppen. Det är 3,7 newton. En moppo har verkligen inte mycket vridmoment. Jag tror inte om att din elsparkcykel har mer. Men jag hittade en elmoppo på blocket. Och de har ju väldigt bra med vridmoment. De har över 100 newton. Eller vad var det? Var det? Antingen, jag tror det var något 250 newtonmeter. Alltså det är otroligt att en elmoppa, att en moppa kan ha lika mycket vridmoment som golfen. Och golfen är en 1,60 DI, 105 hästar. Det är liksom den nya tåläggen med V8-diesel, den har ju vridmoment på 900 newton. Det är ganska mycket, och din har på 550 newton. Ja. Alltså, det märks ju när man trycker på gasen att det behövs inte mycket för att få iväg bilen ganska snabbt. Fast annars, jag tror vår nästa bil, vår Kia Optima som vi nu planerar att köpa, den har det, ja. Ja, vad är det den har det blir moment? Är det något, ja, mellan 250 och 300 någonstans? Det är lite mindre än Superben, men det är en snabbare bil för att det är, ja, motorn är mindre, det är bara en 1,6, men det är dubbla turbos och 180 hästar. Och ni som inte vet vad turbo är för någonting, det är den där lilla snigeln under motorhuven som får bilen att gå snabbare. Mm.
Eller det är så... Eller det är mer så här då... Ja. Om man har kopplat loss några kabel så har man det. Det gör det från dumpventilen på turbon. Och det låter ju fint alltså. Jag har ju hört en och annan gammal Volvo som man har hört det. Fast är dina gamla 240 och 740 hade ju inga turbon. Nej. Det var med andra ord ganska långsamma bilar. Men de var bra. Jo, det tror jag. Absolut. Men ja, nu... Och sen att du hade en... Jag var med B2-30F mot den är den snålaste. Den drog väl, vad var det, bara en 8,5? Ja... Min första drog var liksom... Det är ganska lite, 8,5 liter på 100. För en så gammal bil, det är ju skitbra, vet du. 2,3 liter motor, 116 hästar. Alltså ja, det är stor motor. Men det var ju ändå en fyrcylindrig, en rak fyra. Ja, när jag köper bil då, jag har inte sagt det till mina titlar, men det lutar ganska mycket åt en BMW 325i från 2008 uppåt. Eller inte mycket mer då, men ändå typ 2008-2009, och den har ju en 3-liters sexa på 218 hästar. Ja, det här är en väldigt intressant YouTube-video. Ja. Eftersom vi pratar om bilar och så går vi i skogen. Jo, det är liksom dubbelt så intressant. Det är liksom 2-in-1. Ja, kan det bli mer intressant? Nej. Så bara är det någon, dålig i kommentarsfältet så ser jag bara, det är sjukt ointressant att du kan inte göra så här. Ja, men det är för att vi försöker nå ut till flera människor, både de som tycker om bilar och motorsport och de som tycker om att gå i skogen. Exakt. Ja. Vi når ut till flera människor på det här sättet. Precis. Och i alla fall den här BMW 35, men det är en 3 liters rak bensin 6 på 218 hästar, och den har en väldigt låg bränsleförbrukning. Den drar ju något, vad är det, 5,5 liter 100 km landsväg och 7,1-7,2 i blandad. Det är riktigt lite, och det är ju en snabb bil. Jag tittade från första början på så här 335 och sånt, men de är dyrare. Men de har ganska mycket hästar, det är ju 306 original. Mm. Jag vill ju ha en bakhjulsdriven bil, för det är så roligt att sladda. Mm. Men ska man dragresa då är det en stor nackdel. Mm. Då ska det ändå ta reggen vinna. Mm. Men ändå min 325, den kommer ju liksom... Ja, men din Touaregge, den kanske vinner i accelerationen, för den har... Fyrhjulsdrift och mycket mer hästar. Och en turbo har den ju också. Det här är inte 325an, i alla fall inte de här lite äldre. BMW har ju vägrat turbo i ganska många år. Det finns ju nog några BMW:er man ska akta sig för att köpa, men jag tänker inte nämna dem ifall det är någon följare jag har som äger en sån. Jag köper inte E46, och det är sämsta skiten man kan ha. Nej, det finns bra E46 också, alla behöver inte få de där felarna. Det är ju riktigt fina bilar, som jag kan lätt tänka mig en E46, en 325 eller 330 E46 som driftingbil på vintern. Men annars, ja, jag har 325 och 3-serien där, 2008, de har ju så här ganska tidlös design, att då de ser nyare ut än 2008, så att det är liksom, ja, det är bra. Ja. Och jag vill ju självklart ha manuell växellåda. Jag minns att när jag hade kört Superben en tid som automat, Då, jag blev ju trött på det på typ en vecka eller så.
Ja, det blir en lång video det här. Ja. Men en intressant video. Ja. Jag kommer säkert, om 10 år så kommer jag säkert själv sitta och titta på den här om och om igen. Ja, det är fördelen med att ha YouTube, då kan man titta på sig själv 10 år tillbaka. Ja. Videorna finns där för evigt. Ja. Ända tills de lägger ner YouTube. Jo. Om de gör det. Jag hoppas inte de gör det, för att liksom... Kanske om 100 år eller 200 år eller... Ja, då är jag död för länge sedan. Ja. Ja, liksom om de gör det på 100 år, fine. Jag bryr mig inte då mera. Men gör det inte det nu i alla fall. För att liksom oss ungdomar... Jag räknas nog som ungdom trots att jag är 20 år gammal. Ja, man är ungdom när man är 20. Ja. Jag är också ungdom och jag är 30. Nå, Jono, du är ganska ungdomlig faktiskt, det är du. Ja. Man skulle nog kunna tro att du är yngre egentligen, alltså. Ja, men med din jacka och beteende och allt. Här kommer det ett flygplan, helikopter. Ja, det går ju undan där uppe. Det ser ut som en ambulans. Ja, det kanske är ambulanshelikoptern också. Ja. Bra. Men man har ju... Ja, Stensjön. Du pilar både dit. Ja, dit och dit. Ja. Ja, då borde det, då borde Stensjön vara ditåt... Kan vi vara här nu, för att här är ju Stensjön. Ja. Vi kanske är här någonstans. Ja. Eller, jag vet inte. Vi är nära Svensboda. Ja. Tror jag. Om vi är nära Stensjön, det måste vi ju vara om det finns skyltar till den här. Jo, men det måste vi ju vara. Ja. Men sen jag tror att min första, vi ska inviga den med en lång resa. Ja. Jag vill ju helst ha en BMW 325 med E92, en coupé. Ja. Eller den E93, det är en coupé och det är en cabriolet. En cabriolet hade ju inte varit helt fel att ha, men det kostar ju extra. Ja. En cabriolet kostar ju lite mer än en vanlig, liksom. Ja. Men det är ju för att ja, den har den där inställningen som gör att man kan fälla ner taket. Men på sommar så är det rätt gött att köra cabriolet. Ja. Jag hade gjort det, men jag kan tänka mig att det är det. Ja. Men vi borde någon gång på nytt köra go-kart fast på en utomhusbana. Ja, det var det. Ja. För det är ganska roligt då, när man sitter lågt nere på marken. Ja. Det är inte komfortabelt, men det är roligt. Ja. Man satt ju inte ett dugg bekvämt i de där bilarna heller. Nej. Men det där som Daniel sa, att man skulle ha träningsverk dagen efter, jag hade inte det. Nej, jag hade det inte heller så mycket. Lite bara. Jo. Speciellt vid handlederna. Ja. Och då tog du i så mycket. Det var ju jättetungt styr där. Nej, jag tycker inte det. Det gör nog ganska bra att det är automatspeglar på den här bilen. Ja. Men det är mindre bra ifall man inte vet om att det är automatspeglar, så står man då och försöker dra ut dem själv. Ja. Det skulle vara lite käft om man gjorde det. Känns det i benen? Jo, det känns så fruktansvärt mycket i benen. Vi har gått i 2 timmar. Ja. Ja, 2 timmar, det är helt sjukt alltså. Jag är förvånad att orka gå så långt. Jo, men jag orkar gå många vägar. Ja. Alltid gjort. Jo. Jag orkar.
orkar jag också. Jag minns när jag gick på dagis så var jag bäst, så orkade jag bäst av alla på att gå så här i skogen och trappor och sånt. Jag var bäst på det i dagis. Alltså den här vägen är rådiga att köra på. Det ska vara kurvor. Det är liksom varje MC-förares våta dröm att köra på sådana här vägar. Ja. Och ligger... Jag vet hur du har kört på sådana här vägar. Jag har ju kört småpå där på Romarudden. Ja. Det är ganska kråkiga vägar det och... Så det blev en lite blandad vlogg det här, det blev ja, men lite bilsnack, skogs, ja, frilufts, leva, ja, körning, ja. Intervju, nej men... Jag ska ut till Åkersberg eller Norrtälje. Åkersberg, ja. Och varför inte Norrtälje? Jag har varit i Norrtälje istället. Ja, det är nog ett känt drag i den här bilen. Så 276. Det är hastighetsbegränsningen. Ja, den här inställningen är också ganska cool. Att man kan sätta den här där. Och sen har man en till här. Precis, det är jättebra. Ja, det är sjukt smart. Ja. Sjukt smart. Ja, det här är bra mycket bättre än att köra in i stan. I alla fall när jag minst körde med pappa så var det ingen höjdare att köra in i stan. Nej. Men han sa liksom sväng dit. Nej dit. Aj. Man blev ju så stressad själv också. Men sen att inte ens han visste vart man skulle köra. Mm. Pappa var det med andra ord. Ingen bra lärare. Opedagogisk och allt. Jag brukar filma in lite i skogen. Det kanske blir intressant. Ja. Mm. Nu sa jag igen någonting där, jag tror det var ett djur. Det är fina vägar det här alltså, det är... Redan är på 20 liter, på 100. Ja. Alltså för att vara så stor bil. Det är någon som väntar på bussen. Ja. Typ locka upp den här typen. Så där kommer en lastbil. Är vi båda. Ser du innan något kör förbi lite snabbt? Du har ju någon flödbil, kör dem i diken bara. Det skulle den här bilen klara av. Ja. Tror jag. Men den här bilen funkar bra i alla miljöer. Ja. Alltså man ser här offroad-läget och... Och den här också, den här kopplar man ju bort på vintern. Precis.
Och sen har den ju små diskreta paddlar. Mm. Väldigt diskreta. Ja. De syns inte ens härifrån. Det känns väl ganska mycket i lastbilen när det blåser. Ja, ja. Men de där tvåvåningsbussarna du körde, de, det känns väl ganska mycket i dem också. Ja, de är ju jättehöga. Ja. Har man en låg bil då, ja, då känns ju inte det så mycket. Mm. Jag ser vad den bilen, de där go-karten vi har gjort, det är ju ganska låg tyngdpunkt i dem. Ja. Ruggsätt, tror jag. Här är hästarna ute fortfarande. Sluta med en hem. Jag har tridat på. Nej, att grilla. Vad tror du? Tänk ja. Att det är grilla. Så är det här Valsjön? Nej, det är det inte. Det är förresten, det här är nog Norrfjärden. Jag tror det är Norrfjärden det här. Jag vet inte. Eller det är det inte. Jag spelade lite dumma. Norrfjärden är i Norrland. Jag kollade på kartan. Det finns också ett ställe i Norrland som heter Norrland. Jaha. Det är helt otroligt alltså det. Och sen en är det gård. En är det, jag menar. Det var allt för den här videon, så...